Jag står här med ett gäng som var en av finalisterna till Matverk 2015, en rödlökskonfityr från Sörmland. Och den har vunnit ett väldigt speciellt hedersdiplom som handlar om kommunikationsidé. Berätta vilka ni är. Jag heter Monica Ness och har ett företag som heter Finesserna. Jag kokar framförallt marmelader och sylter, och ekologiskt förstås. Niklas Enberg, Kvarnkör här i Sörmland, Nyköping, och jag odlar ekologiska grönsaker. Kalle Kjellander, lantbrukare utanför Katrineholm, odlar grönsaker men också djur och spannmål. Och ni har gjort en väldigt god rödlökskonfityr, det vet jag för jag har fått smaka på den. Den är verkligen smaskig. Men vad ni gjorde extra bra, eller utöver det, var att ni tänkte steg vidare ut på marknaden och hur man kommunicerar med kunden för att de ska förstå särarten. Berätta lite vad ni har gjort. Vi har alltså lagt en QR-kod på själva etiketten på burken. Och där ligger en liten film där vi berättar vilka vi är och hur vi har gjort produkten. Och vi fick lite tipset faktiskt i själva deltävlingen i Södermanland då, att vi skulle tänka lite på att just presentationen liksom utav den. Och det gick ju att göra med enkla medel som jag inte visste om innan. Det är ju, vi hade i princip en dator och två mobilkameror och det funkade. Det är ju helt fantastiskt. Hur känns det? Ja, det det känns jättebra. Och att just att med så enkla medel kunna göra det. Alltså det, tekniken är fantastisk nu för tiden. Ja. Och det här med QR-kod, var det någonting som ni kände till och använde tidigare? Jag kände inte använt, men kände till det. Absolut. Mm. Ja, jag har inte använt det, men jag har appen på min telefon så jag kan läsa QR-koden. Jag har inte laddat ner appen än, jag måste göra det. Men tanken med den här filmen, vad vill ni ha sagt med den? I och med att produkten ligger i en burk så kan det ju vara lite svårt att kommunicera liksom vad det är för någonting. Dessutom är produkten väldigt mörk så den är inte så visuell heller. Och just att tala om då, att det här hantverket som ligger i den här produkten. Det är ju det som är bra med den här lilla filmsnutten då, som man kan visa. Och så är vi som småföretagare, vi behöver ju ta de här enkla bra chanserna och kommunicera vad vi håller på med, för att vi har inga stora marknadsföringsbudgetar och sådär. Ja, på en liten burk så här så är det inte mycket att man får plats med texten, alltså, så att det går inte att beskriva så mycket där. Så att, därför är det här en bra sätt. Det är väldigt jämlikt och demokratiskt med nya media, eftersom man har ofta grejerna för att kunna göra de här sakerna om man har modet. Ja, så är det ju, absolut. Och just att det är enkelt, alltså det är ju, vem som helst kan ju göra det faktiskt. Mm. Jag måste faktiskt fråga också om det här hantverket, för jag förstår att det inte är helt lätt att göra rödlökskonfetyr. Nej, det var ganska slitsamt. Det var nästan så jag inte trodde att jag skulle vara sylthantverkare längre. Men till slut så. Så att det är lite koka på två olika sätt och för ihop de här produkterna. Så att det är ett verkligt hantverk kan jag säga. De två produkterna? Ja, precis. De två produkterna är att man först så kokar man själva, karamelliserar själva rödlöken. Och sen så kokar jag en svartvinbärsgelé bredvid och sen så sammanför jag de här två då. Men löken ställer till det lite grann så kan det vara svårt att få ihop konsistensen. Mm. Och nu är den ute på marknaden eller är den på väg ut? Den är på väg ut så att vi har den inne på Menigo redan. Ja, och den är efterfrågad utav flera kunder. Så det är kul. Mm. Det kan jag verkligen förstå. Så grattis och lycka till. Tack. Tack så mycket. Tack.